All right, då kör vi igång igen. På grund av en liten livskris så har jag flyttat hem till mina föräldrar igen. Nej det har jag inte. Jag tänkte att jag ska testa att filma igen. Jag är i min gamla barndomslägenhet eller vad man säger. Pojklya. Tänkte att jag ska testa ett gym här uppe. Som första episoden för de här vloggarna igen. Men det kommer göras på mitt sätt. Jag har liksom bestämt mig för att det här är en one man show. Jag vet inte hur mycket detaljer jag vill gå in på liksom hur det här ska bli och vad som ska hända med det här. Jag hoppas att det är någonting som kommer uppskattas. Och jag ser någonstans fram emot liksom att göra någon form av så här gymträning. Där jag i princip bara liksom dokumenterar träningen men snackar jävligt mycket. Liksom snacka för mig själv lite. Gå igenom lite tankar medan jag tränar. Jag tänkte jag ska göra lite pre-workout meal. Lite käk innan träningen. Och 120 gram havregryn. Nu skulle jag haft lite salt. Men... så jag vet inte. Eller är det här salt kanske? Nej. Vad var det där? Nej, det var salt. Så kör vi. Vi kör 2 kiwis. 22 bananer. Det är tillsagd att käka kiwis för någonting. Men det är bra. Det är bra att käka kiwis. Men när vi klipper det här så slänger vi in en faktaruta varför kiwis är bra. Jag vet inte om jag vill kalla det för Restless Industry säsong 3. Men det känns liksom som att av ren respekt borde vi göra det. Röva om lite gröten. Det här med att göra havregrynsgröt. Det är typ räkningar med typ att alla kan. Jag går inte in så detaljerat här. Oj, skvätt. Överallt. Gröt. När vi liksom att det ska vara en härlig liten puré som jag bara kan. Sen ska vara proteinpulver. Va? Vad håller du på med? Varför låter du så mycket? 50 gram protein ungefär. Alltså jag väger lite över 100 kilo nu. Vad är det du håller på med? Vad är det? Hur då? Sådär. Så. Jag kör AV-Way såklart. 0,5 gram protein per kilo kroppsvikt. Sen tar jag 1 gram kolhydrater per kilo kroppsvikt. Så det blir typ 100 gram kol så här. Kanske lite mer. Kanske typ 120. Oj, förlåt. Vad fan säger man? Lite salt, för det är bra. Lite fett, ungefär 20 gram. Jag tar det via jordnötssmör. 20 gram blir perfekt. Du kan ta andra fettkällor också. Du kan blanda med omega 3. Inte i gröten, men du kan liksom köra visst mycket från omega 3 också. Plopp. Idag ska vi träna press i alla fall. Och jag är aspepp på det här gymmet. Det ser så jävla snyggt ut. Vi kör allt till tyngre. Sponsor med strumpor. Det här med pre-workout meal, det är sjukt viktigt. Och det har jag aldrig skött i hela min karriär. Jag har liksom bara tränat på. Och finns det? Vi har Mona Lisa på väggen. Och då? Och så någon bro och så någon älg. Jag ligger på 3000 kalorier per dag nu. Vad var det jag skulle säga? Älg. Vi tar en push idag på det nya gymmet. Massa pressövningar. Sen kommer det bli tricep. Men i huvudsak så ska vi känna på det nya gymmet. NPC heter det. Nordic Performance Center. Och bilderna jag har sett så ser det jävligt snyggt ut. Jävligt coolt. Bra maskiner. Stora ytor. Jag tror att det kan bli bra. Vi ska köra en unbox också. Från Pixel. Ett litet annat företag som jag är ansvarig för. Jävlar vad darrig jag var. Jag tror att jag har lite nerver. Keps. Jag funderade på om jag ska träna keps idag. Men jag är ganska snygg i håret. Men det är coolt att ha keps. En t-shirt. En pixel t-shirt. Och det är för att den är så jävla skön att träna med. Oversized tisha. Jag har en tight också. Ja. Eller hur? Så nu fick vi sätta oss i bilen. Köra bort till NPC. Men innan det så ska jag köra mitt pre-workout snack som jag alltid kör på Instagram. Så det är bra. Det är fan kallt. Se inte ett skit nu. Knarrande snö. All right. Here we are. All right, cool. De kunde ge en engångskod
för att släppa in den. Så de skickade den till mig via Instagram. 1750 kvadratmeter, 60 maskiner, 9 racks, cardio i världsklass. Vi kör en rundtur först. Omklädningsrum. Kolla här, Arsenal direkt va? Ja, säljs in. Lysen är dope as fuck alltså. Sån här honeycomb liksom. Damn, det här är ju... Jag ser redan nu, det är fetaste stället i Östersund. Tveklöst. Här har vi CrossFit-delen. Yo! Nice! Det här är dope alltså. Det här är riktigt jävla bra. Avlyft, hög avlyft. Full liksom CrossFit-box. Ja, utlösgång, släde, whatever. Där borta kom vi in. Blandar mellan hammer strength och arsenal strength. Grymma racks. Kolla bänkarna. Eleiko. Dude. Nu snackar vi gym alltså. First impression. Dope. Riktigt jävla snyggt. Riktigt trevligt ljus. Perfekt. Planlösning. Det enda negativa jag kan säga är att I'm sorry Leiko, men jag hatar era såna här hantlar. Det är för mycket gummi. Handtagen är inte sköna. Det är cardio section. Den här har de typ 100 bilder på sin hemsida. Det är bra. Ser man ut här. Men belysningen, dope. Jag har säkert sagt dope och fly och shit och allting. Jag är 39 år gammal, jag behöver ursäkt. Det är inga i omklädningsrummet nu. Men jag vill ändå inte filma omklädningsrummet. Men det jag kan säga är att omklädningsrummet är det fräschaste, cleanaste omklädningsrummet jag har varit i ett gym i Sverige. Jag tar en scoop av Regenerate. Så jag har lite extra kolis här. Jag upplever att det är sjukt jävla nice. Så rekommenderar alla att göra samma sak. En dos Regenerate. Ungefär 30 minuter in i passet om du har käkat pre-workout meal sådär. All right, katastrof. På grund av att jag kopplade på en Bluetooth-knappare till telefonen så tog den över mikrofonkanalen. Så nu har jag inte haft någon mikrofon under hela passet so far. Vilket känns helt jävla fantastiskt. Jag vet inte riktigt hur jag ska lösa det här nu. Jag får typ lägga en voiceover. Någonting. Riktigt jävla sugtjuk alltså. Jag är så jävla ledsen. Åh gud vad irriterande det är. Nu kommer jag svära över det här resten av passet. Fuck vad arg jag är. Snacka och sabba hela jävla projektet. För det här är helt jävla värdelöst. Helvete så jävla balle. Vad ska jag säga då? Jag gjorde illa mig på hantelpressen. Men det gick bra. Klar 8 på 60 kilos. Hantlarna jag trodde de skulle vara bökiga men de var jättesköna. Asbra ställe. Jag snackar massa om hur jag lagt upp passet också. Jag går in på... ryggpasset direkt. Jag är så arg. Vanligtvis skulle jag köra vanlig latsdrag, men eftersom jag har massa hammer strength maskiner här nu så kommer jag köra dem. Men det är så det jag menar jag gjorde i början. I början körde jag face pose för att få upp lite extern rotation i axlarna. Värma upp axlarna med lyft också, med lyftkake. Bromsa på vägen ner för att göra axlarna riktigt mobila. Redo för att pressa utan att man ska få ont. Sen är det dags för hantelpress. Kör lätta uppvärmningssätt. Hoppen 10 kilo per hopp. Gick hela vägen upp till 60. Och det gick skitbra. Eller ja, en 8. Men jag gjorde garanterat illa mig. Jag tror jag sträckte mig. Så nu värmer jag upp latsen där. Det är faktiskt en jävligt skön maskin. I don't wanna waste my time. I don't wanna waste my time. Nej. Vi värmer upp samma här. Så jävla kraft. Fan, om ni bara visste hur arg jag är. Kokar. Här blir det bra. Är du arg, Mikael? Ja. När ni inte ser sen så ska jag ta den där jävla fjärrkontrollen och stampa sönder skiten.
Du kör en här för latsen som är vertikal. Första kommer vertikal, men du kör en bredrodd för lite mer för romberna. Mellus och trapsen. Och sen kommer du köra en ner från och upp. De har den här med strängten här också. Jag kan jobba i en städa toaletten. Nej. Känns bra. Ett tungt arbetssätt, kör ett lätt. Höger repsantal, så det första. Försöker landa 8-12, andra 15-20. I love it. Jag är fortfarande arg. Vilken härlig comeback till YouTube. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Fan alltså, om ni bara visste hur bra humör jag var på när det gick bra. Jag filmade precis det tunga sättet där, men så nu kör vi det lätta sättet, 15-20 på det här. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Du kör en, då träffar liksom huvudsakligt lats i början. Och så sen kör vi bred, vi träffar mitten. Nu kommer vi köra en nerifrån och upp för att träffa överdelen. Sen kommer jag kombinera biceps triceps. Så nu får liksom en mashup, en remix. Det kommer mörda mig. Vad gör man inte när man är jättearg? Överdelen. Tänk på att höja sätet lite på de här. Även om du är lång. Så du verkligen kommer nerifrån och upp när du jobbar. Jag ska bryta hela dagen. Lätta. Det blir lite kortare vila nu, men egentligen typ 2,5 minuter ungefär. We take an hour. Han är ganska bra. Kolla sån här mickjäveln fungerar. Jag har inte förlåtit den än. Första tricepsträningen. Vi kör pullover bakom det en arm. Se till att få stretch i långa huvudet på tricep. Där. Hela vägen ner där. Stretchen är viktigast. Samma sak här. Ett tungt sätt. Ett lättare. Sänker så att vi klarar 10 plus nästa set. Beroende på vart du placerar axeln, beroende om du har armen här eller här, så belastar du triceps maximalt på olika vinklar. Så till exempel, när du kör den över huvudet och kommer hela vägen upp, då är det nästan ingen belastning i toppläget. Det vill säga när muskeln är helt kontraherad, helt flexad. Därför kan det vara bra att köra den när du fortfarande har belastning i fullt kontraherat läge också. Kan du ta stöd mot torso med överarmen, låt liksom överarmen komma in och slå in mot sidan här. Så håller du under armen precis utanför. Då går du ner full extension. Och här ser du vajen går fortfarande och dra tillbaka. Där har du liksom belastning i full kontrollerat läge. 3, 4, 5. Ja, för lätt. Tänk på att verkligen markera. Det är därför du kör den här vinkeln. Så slarva inte. Gå inte liksom att brötta så här. Men det är här det är business. Business. Jag kör 3 bicepsövningar. Jag kör 2 tricepsövningar. Jag vet inte, det jag tycker typ att triceps behöver vila mer än biceps. På den här kör jag alltid en arms. Och också riktigt bra. 1, 2, 3.
Det är för lätt. Skål. Nästan så stark. Jättebra. Jag kommer köra ett lätt sätt också. Men det får inte ni se. Jag måste ladda. Nej, bicepsutövning nummer 2. Negativa. Hela handtaget bakom kroppen. Negativ stretch. Så upp. Jobba inte liksom fram med armbågen eller någonting och ändra på vinkeln, utan jobba med biceps i det här läget. Fick höra av en av medlemmarna att det inte är så fasansfullt mycket medlemmar på det här gymmet. Och det gör mig så jävla ledsen. De har allt här. De har de bästa maskinerna. Och skitbra yta. Ordning och reda. Så att har du inte testat Nordic Performance Center i Östersund eller Sundsvall eller vart du nu håller till, gör det. Det här är grymt. Världsklass. Så kör en bicepsövning till. Hammer curls. Helt vanliga, men lite in åt bröstet så vi får lite mer underarm. En supinerad, preacher-stöd här. Armen sticker ut från kroppen. Nu kör den minus, armen går bakom kroppen. Så kör den rakt ner och så går den från supinerad till neutralt. Då kopplar in brachioradialis och brachialis med här emellan. Så att de får jobba lite mer. Tänk på när du kör hammer curls att ta din hand och flexa upp den så som att du revvar en motorcykel. Du vrider upp så. Där. Gör en liten sån flex och sen kör du. Kopplar du på hela den ytan mycket mer än om du liksom dör med handen så där. Så en sån flex, det är bara kolla här. Vänd om det syns. Och så ner där. Och så sen revvar man upp. Så kopplar du på brachioradialis som går in i brachialis. Så de här två vill du träffa. Så då kan du köra curlen lite. Sådär. Nu switchar vi till utsida axlar. Jag kör alltid med bänk. Alltid säger jag. Det har jag inte alls gjort. Men jag har börjat göra det. Framåt lutad. Och så lyfter du liksom utåt som ett Y. Där. Slappna av i bottenläget här. Här är en av de övningarna som folk har svårast. Att öka i naturlig styrka. Det är för att man börjar egosvinga. Böja armarna. Och så jobba upp sinnessjukt höga reps. Innan du höjer. Så upp till 20. Sen när du höjer de här. Hoppa 2,5 kilo upp. Kommer du säkert rasa ner till under 10 igen. Det är bara liksom. Börja jobba ärligt där igen. Så jobbar lite framåt. Inte rakt ut åt sidan. Lite framåt. Tänk på att axeln är största muskeln på överkroppen. Vill du bygga size, då är det verkligen axeln som gäller. Pressar extremt mycket utsida. Sen baksida axeln som vi ska köra nu. Reverse cable fly för axlarna. Så diagonal. En på varsin sida. Tillbaka med den här benet. Jobba här framifrån. Bak. Kan gå bakåt lite medan du drar så ökar du belastningen i slutläget. 5, 9. Nu tränar vi. Okej. Det är typ magövningar kvar. Cable crunch. Grymt till det. Viktigast när du tränar magen, som många av er säkert vet, ett sternum. Den här delen av bröstkorgen ska komma närmare den här. Så de här ska röra sig mot varandra. Det är inte liksom hur mycket du gör i höftböjan. Så försök också när du kommer ner, försök inte gunga in och iväg glider. Jag har händerna på huvudet så här. Det är som att man blir som ett hjul till själva vajern. Så länge du rullar längs huvudet så får du mer motstånd.
för jag tycker det här gymmet förtjänar så mycket praise. Det här stående axelpress. Då kör jag Romanians eller stående rygg. Belt squat, där bälte. Så har du det runt midjan. Squattar du bara upp och ner. Rump. Höftlyft. Höftlyft. Benpress. Glute ham. Hacklyft. Allt. På riktigt allt. Jag snubblar. Säck. Bakom Nordic Performance som jag filmat. Där har du 9 racks. Du squattar i. Och det är Eleiko-grejer. Överallt. Officiellt. Eleiko-bänkar. Life Fitness. Arsenal Hammerstring. Du behöver inte några andra maskiner. Det här är det bästa av alla maskiner i de kategorierna som de har valt maskiner. Är det?